Idag så ska jag stanna inför ett, bara ett, ett enda ord egentligen, besvikelse. Besvikelse är ju någonting som jag tror att det har drabbat alla. En känsla eller en upplevelse av ja, ilska, och uppgivenhet och och Man känner sig orättvist behandlad. Och så skapas den här besvikelsen som väldigt lätt gör att vi också blir förlamade på något sätt i det vi gör. Vi blir så besvikna på någon eller något, på själva livet eller på vad någon gör, så att vi på något vis stänger in oss. Besvikelsen eller nedstämdheten eller känslan då av att man inte har fått det som jag faktiskt räknade med och förväntade, eller också någonting som jag faktiskt var förtjänt av. Hoppet som jag hade, och så plötsligt så blir allting något annat än det planerade. Och Det som jag tog för givet blir inte. Det här är någonting som jag skulle vilja påstå det tillhör alla människor. Det, det är någonting som sker hos alla. Och Då blir själva frågan hur hanterar vi besvikelse. Det handlar inte om att vi kan stå emot och aldrig bli besvikna, utan snarare hur hanterar jag besvikelse. Vi ska titta i bibelsammanhang efter bibelsammanhang. Så Ta fram din mobiltelefon eller din pappersbibel. och Häng med nu. så ska vi titta igenom bibeltexterna. Vi börjar i en av Bibelns allra äldsta böcker, Jobs bok. Och det beskrivs själva fenomenet besvikelse väldigt träffsäkert i 30 kapitlet, 26 och 27 versen. Där. där står det så här. Men när jag hoppades på gott kom ont och när jag väntade på ljus kom mörker. Mitt inre sjuder, jag får ingen ro. Onda dagar möter mig. Jag hoppades på någonting positivt, på någonting gott någonting och så kom precis motsatsen. Jag väntade att det skulle vara ljus framtid, och så blev det precis motsatsen mörker. Mitt inre sjuder eller småkokar av det här. Det ligger där och hela tiden pyr eller bubblar. Känslan av att det här är inte är rättvist. Det här, jag är helt enkelt besviken, och med rätta besviken. Besvikelse är ingen synd. Det är en naturlig känsla när man inte når eller når fram. Den inte blir som jag har räknat med. Men precis som allt annat då, som jag sa tidigare så ska besvikelsen hanteras så att den inte leder fram till ett destruktivt förlopp i en människas liv. Nu ska vi titta närmare på Hur beskrivs det här i texterna? I Andra Korintsebrevet 12 så är det ju så att... det finns... Jag kan bara säga så innan vi läser det. Att det är mängder av saker. Mitt eget ursprung kan göra mig besviken. Jag är född med förutsättningar där jag inte har samma chans som alla andra av något skäl. Och det här påverkar hela livet. Eller du är med om någonting. Mina föräldrar skildes eller ett funktionshinder som begränsar. Och så sätter det färg på hela livet. Och reaktionen hos mig det är besvikelse över att jag föddes så här, att jag råkade ut för det här. och så hamnade, det. kan alltså vara en mängd olika alltså vara saker. Andra så är det Paulus som skriver i 12 kapitlet, det är, eller Vi tar några versar ur det sammanhanget nu. Det säger Paulus här att han har fått en tagg som sticker mig, säger han. En ängel från Satan som misshandlar mig så att jag inte blir högfärdig. Tre gånger har jag bett Herren att den ska lämna mig i fred. Men han svarade, min nåd allt du behöver. Ja, i svagheten blir kraften störst. Och så talar han, därför vill jag helst skryta med min svaghet så att Kristi kraft kan omsluta mig. Jag gläds åt svaghet, förolämpningar, svårigheter, förföljelser och nöd när det är för Kristi skull. Ty när jag är svag, då är jag stark. Paulus hade alltså en period, en säsong i livet där han upprepade gånger bad om befrielse. Men till sist då verkade det som att han tvingas acceptera en verklighet som han inte hade önskat. Ordet han använder här för att han ber om det här Det betyder, skulle också kunna ha en, en bibetydelse av att förhandla eller argumentera. Att på något vis vända sig till Gud och faktiskt föra en förhandling. Det här är inte färdigt, det är inte, inte okej. Okay att jag har det på det här sättet. Det finns väldigt många, om du tittar i biblisk litteratur runt om själva bibelordet, så vad den här taggen och det det, det finns lika många spekulationer som det finns människor. Eh, när Paulus dock exemplifierar i samma text vi nu läste, vad den här svagheten var, han säger inte exakt vad det var, men han nämner att han faktiskt ser i svagheten, det är själva svagheten som sådan, Möjligtvis då, ett funktionshinder, ordet som används här skulle kunna antyda det. Men så nämner han förolämpningar, svårigheter, förföljelse och nöd. att det vill säga, Någonting hade han drabbats av. Han var ju kristen, verkligen. Han var en som på alla sätt kan man säga var kristen, på ett gott sätt. och Ändå så händer det här i hans inre värld. Jag har argumenterat, jag har vädjat. Jag har bett till Gud, men det ger sig aldrig. Och Då accepterade han situationen. för att undvika. till och med säger han så här... När jag är svag så blir jag stark. Istället för att slåss emot detta, så när jag är svag så är jag stark. Man kan bli besviken på en mängd saker. Nu ska jag ta några exempel ur texterna. Besviken på andra. Psaltarens 69 psalm och 21 versen där. Tänk dig att det här är en sångtext som beskriver det här. Melodin har vi tappat bort genom åren, men det är en text ur Saltaren, sångboken alltså. Och Så här formuleras besvikelsen på andra. är besviken på står det så här står det, 21. Versen, Saltaren 69. Deras hån har krossat mig, mitt hjärta finner ingen bot. Jag hoppades på medkänsla, men förgäves på någon som ville trösta mig, men ingen fanns. Jag hoppas att någon åtminstone skulle visa lite medkänsla, men det fanns ingen. Känner du hur besvikelseglappet helt plötsligt är möjligt? Det händer någonting där. Det någonting blev inte som jag tänkte. Jag är besviken på medmänniskor, jag är besviken på att folk inte ser hur jag har det. Det kan också vara de allra närmaste av vänner som sviker. I Saltarens 55 psalm är det också en text från 13 -te versen där och Då handlar det inte bara allmänt om att folk är lite svekfulla. eller inte ser hur jag har Det, utan det handlar om att det är de som man trodde tillsammans med. Psaltaren 55, 13 versen. Om jag smädades av en fiende, då kunde jag bära det. Om jag förnedrades av en ovän, då kunde jag dra mig undan. Men du är ju min like, min vän och min förtrogne. Vi gladdes åt att gå sida vid sida i skaran i Guds hus. Vi var alltså tillsammans, men jag får fritt vi, vi var tillsammans till och med i kyrkan. Men du svek. Om det hade varit en fiende, då hade jag ju kunnat bära det. och liksom fattat det. Om förnedringen hade varit från en ovän, då hade man ju kunnat bara snyggt dra sig undan. Men nu var det du, vi som gick tillsammans i Herrens hus. Vi som talade om att vi har samma tro. Och ändå så svek du. Besvikelsen finns där i texten. tveklöst. Besviken att det inte blev så som jag hade hoppats. och tänkt. Vi gick sida vid sida, och så blev man sviken. Väldigt lätt så kopplas den typen av besvikelse... Vi gick tillsammans, vi stod tillsammans i kyrkan. Det borde ha varit annorlunda där. Det kopplas till själva kyrkan och tron, att någon människa eller flera gör mig besviken, gör att jag helt plötsligt i min besvikelse kopplar att det är faktiskt församlingens fel. Det är kyrkans fel, det kanske är hela kristenhetens fel. Och så skriver jag debattartiklar eller protesterar. och grejer med det här. Men i grunden var du en människa jag med all rätt blev besviken på. Tonårsledaren som både var omogen och naiv. Sa någonting tokigt den där ungdomssamlingen som på något vis har ätsat sig fast? Eller känslan av att ni kanske inte gick riktigt tillsammans? Det var någon som blev favoriserad bland de som gick tillsammans till templet. Besvikelsen blir Eller pastorn. församlingsledaren som svek ett förtroende. Och så har jag med all rätt drabbats av den här besvikelsen. Och så kopplas det till en besvikelse mot Gud själv. Jag skulle bara vilja säga det. Förväxla inte Gud med någon människa. Förväxla inte den kristna gemenskapen i det, i, i, i det stora till vad du fick vara med om. någon enskild. Överallt det finns människor Där blir du och jag besvikna. Jag har råkat ut för det och du har säkert också På ett eller annat sätt gjort det. Låt inte enskilda händelser som du har drabbats av vad det som sen leder till stora livsavgörande beslut. Den där enskilda händelsen som sen målas ut och med all rätt är galen. Det är inte det som är problemet. Det är tokigt. Vi gick ju tillsammans i högtidsgalan, vi gick till templet och ändå hände det där. Men låt inte den händelsen Utav besvikelse få vara det som styr hela ditt liv. Det vill säga, hantera besvikelsen, sortera vad som är Gud och vad som är människor, och vad som är församling och vad som är enskilda personer så att inte helheten i ditt liv styrs av din besvikelse. Besvikelsen är naturlig. Den är ingen synd, absolut inte, men den kan leda dig till ett livslångt avstånd ifrån Herren och det heliga om du låter besvikelsen dominera och regera ditt liv. Falska människor kanske är den vanligaste besvikelsen. Om jag bara skulle stanna till någon sekund och så skulle du tänka på någon bakom så har du säkert någon klasskamrat, eller arbetskamrat, familjemedlem eller någon någon som har varit falsk någon kompis. Besvikelsen på dem som smörar in sig och fjäskar, men i grunden är falska. Bibeln väger inte för det här heller. I Psaltarens 55 -salm, återigen då 21 versen där. 21, står det så här. Lyssna nu hur den här sångtexten beskriver den som är eh, falsk i meningen man smörar och berömmer och samtidigt har man en annan agenda. Och när blir besvikna. det där uppdagas, då blir vi besvikna. Han kränkte, står det, freden och svek givna löften. Hans ord är halare än smör, men hans hjärta vill strid. Hans tal är lenare än olja och ändå ett blottat svärd. Och Sen kommer det då just med att inte förväxla. Den här som smör, hans ord är, halade, är kletigt som smör men hans hjärta vill strid. Hur hanterar man det? Jo, kasta din börda på Herren, han ska sörja för dig. Alltså istället för att förväxla Gud med den här personen med den här lismande stridslystne som egentligen bakom ryggen snackar elände, snackar fel, falskt Förväxla inte det med Gud, utan istället kasta din börda på Herren. Man blir sviken av dem som står i den allra närmaste kretsen. Låt inte heller den besvikelsen hindra dig från att göra det du från början skapades till, det Gud har lagt ner. Det kanske allra tydligaste exemplet där en, den djupaste av besvikelse drabbar någon det är faktiskt det som Jesus var med om. I Matteus evangeliet 26 kapitel, och därifrån den 47 versen, om du vill läsa helheten, Det handlar om när Judas, han som sen genom texterna kallas för förrädaren, när han har kommit överens med de som vill avrätta Jesus om hur han ska identifiera och röja Jesus, vem Jesus är, så att säga, och peka ut honom. Han, tar med, han, han, han säljer ju hela sin integritet på Jesu bekostnad. Och eh, Själva tecknet skulle vara, som juda säger då i den 48 versen... här. Den som jag kysser är det. Grip honom. Lägger du märket i falskheten? Det här är ju klassiskt. Mycket litteratur runt det här. Den som jag kysser, den jag visar en ömhetsbetygelse, en hedersbetygelse... Han är det. Där har du själva förräderiet. Det är honom ni ska gripa. Han går, står det text, i texten, här, rakt fram till Jesus hälsar på honom med att säga rabbi, och så kysser han honom. Det vill säga hedersbetygelsen rabbi, min lärare, den jag vill följa. Och så ger han den här förräderiets kyss. Och i djupa sätt sett är naturligtvis Jesus berörd av det här. Och Då säger Jesus så här. Min vän, nu har du gjort ditt. Hör du besvikelsen? Min vän, nu har du gjort ditt. Nu har du förrått. Gud låter dock, och nu vänder själva predikan. Nu vänder det som Bibeln talar om. Vi definieras alltså inte av vår besvikelse. Jesus blev inte definierad av Judaskyssen, utan det det djupaste förräderiet. Fiender som baktalar, judas vänner, livsvillkor som inte är som det vi önskade. Det märkliga är när vi ser i bibeltexterna att faktiskt så är det så att Judas ingår i planen. Det som på något vis blir själva avfyringsrampen för historiens största seger. Det är det som sker. Det vill säga att Gud kan använda det. Är som att själva livet När det innehåller besvikelse så blir det själva spjärntaget när du ska framåt. Det vill säga du ska inte stanna i en besvikelse. Och fortsätt framåt. Det är så att Vi behöver faktiskt den här perioden också i livet ett mysterium. Hur ska man förklara att Judas behövdes? Uppenbart är det dock så att hela det stora budskapet som vi står för faktiskt hade som en av ingredienserna att Jesus hanterade sin egen besvikelse. Någon förrådde, men Jesus hanterade det. Det du eller jag inte kan be bort det Paulus hade. Han har, vädjat, han har argumenterat i bön. Allt motstånd som finns där. Vi får inte det vi önskar alla gånger. och så blir Det en besvikelse där det är inte meningen, helt enkelt. så tror jag man ska säga jag Det är ett steg framåt som behöver tas. och Därför tillåter Gud det som skapar besvikelsen hos oss. Judas kyssen den svikna Jesus, är alltså inte den som säger nu ger jag upp. utan tvärsom, nu blir det här någonting som bygger det som ligger framför. Fastna inte i besvikelsen. Koka inte besvikelsens soppa så att det till slut till ruttnar och stinker bitterhet. Hebreerbrevet 12 kapitel och 15 varnar för det. här. Säg så här, så Vaka över att ingen kommer bort från Guds nåd och att inte någon bitter rot skjuter skott och blir ett fördärv som angriper många. Vaka över att den egna besvikelsen inte blir så omhuldad och så att den så småningom blir en bitterhet Och en bitterhet som sen smittar av sig på andra. Jag försitter inte ett tillfälle även om det skulle vara årtionden sedan jag blev besviken att berätta hur besviken jag blev på någon. Och Man förhåller sig till släktingarna och till andra därför att det är besvikelsen definierat mig. Gör inte så! Lämna det där och så tacka istället Herren för att det här kan få vara en del. Hur det går till, Jag kan inte förklara mysteriet med Judas men att det är så, att det som hotar oss med besvikelsen, det är inte någonting som hindrar oss från att bli det Gud har tänkt. Romarbrevet 28 hanterar det här också. Det står det så här. Vi vet att Gud på allt sätt hjälper dem som älskar honom att nå det goda. De som han har kallat efter sin plan. Eller om vi läser tillsammans Svenska folkbibeln så står det att vi vet att för de som älskar Gud samverkar allt till det bästa för dem som är kallade efter hans beslut. Det vill säga Även det som skapar besvikelse samverkar till det bästa. Gud vill på allt sätt, inkluderat den här situationen som skapade besvikelse föra dig och mig framåt. Det vill säga om en dörr stängs, rätt i ansiktet på oss. Titta lite grann runt dig, så finns det minst två nya dörrar. Fastna inte i besvikelsen. Stå inte och banka på besvikelsens låsta dörr. Utan gå istället en annan väg. Tillåt inte att besvikelsen definierar dig för framtiden. Jesus gjorde det inte. Hans efterföljare gjorde det inte. Och Texterna de ser verkligheten när vi drabbas av besvikelse, men säger samtidigt det finns en väg framåt. Låt inte det du har varit med om få definiera dig, det du upplevde någonstans, någon gång kanske för länge sedan, eller bara den här perioden. som vi är mitt uppe i nu. mitt uppe Låt inte besvikelsen över att det inte exakt blev som du önskade Låt inte det ta ner entusiasmen och tron på det som ligger framför. Jag ska be tillsammans nu. Var med i bön. Låt inte besvikelsen få definiera dig. Herre, Tack för att vi alltid får vända oss till dig. Tack att du bryr dig om oss också i de här situationerna när vi ser att livet gör oss besvikna. Tack, Herre, för din nåd över våra liv. Amen.